Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Jag är tillbaka med en Fashionova-haul, men vi kommer göra en lite rolig twist på den här. Det är så att Johannes är här. Han ska betygsätta mina kläder. Så han sitter och äter lite frukt där så länge. Ja, jag har det. Ja, perfekt. Ja, du ska bara då betygsätta mina kläder. Säg liksom om de är fina och ge dem betyg 1-10 kanske. Det blir bra. Det blir jättebra. Och den här gången är det inget prank, utan nu är det på riktigt. Så, säger du nu, ja. Det kommer säkert lite prank. Nej, då. Det här är ingen prank nu. Jag har verkligen valt så snygga grejer. Och jag är så taggad på att visa upp de här. Och att få börja använda de här. För de är så mysiga. Nu är det verkligen en så här riktig hösthal typ. För att det här är bara så här mysiga och typ tjocka tröjor och sånt. Ja, jag har en jättestor påse som står här. Alltså, den är så tung. Oh, men här har vi. Så jag kommer göra så att jag går och byter om och sen kommer jag hit och så visar jag upp det här då. Så att vi kör igång. Okej, då har jag bytt om till första plagget. Och det är då ett set. Så att det är byxor och tröja. Så den är lite kroppad och ribbad. Så svart på ärmarna och så har den en sån här liten krage. Så, där man kan dra upp. Ifall man vill ha den så. Men jag tyckte att det var väldigt snyggt att ha den liksom så. Jag skulle nog säga att byxorna är lite stora på mig. Men de är väldigt, väldigt sköna. Och jag kommer, alltså jag vet inte. Jag tyckte att ändå att det var sjukt snyggt. Det gjorde typ ingenting att de var lite så stora. För de ska ändå vara lite så här lösa. Lite långa också. Men bättre att de är för långa än för korta. Så att nu ska vi se vad Johannes ger för betyg på det här då. Men det var nice. Det var nice. Mm-hmm. Byxorna var ju höga. Men jag tycker det var snyggt alltså. Det var sexigt. Mm, det var det. Ja. Ja, och betyg. 1-10. Jag kommer vara snäll, det är 9. En 9. Ja, det är såhär lite James Bond. Jaha, James Bond. James Bond Training Deluxe. Du vet. Jaha, okej, okay, jag har ingen aning om det, vad det innebär. Men ja, tack så jättemycket i alla fall. Nej, men jag är faktiskt väldigt, väldigt nöjd med det här. Och vi kommer fortsätta så att jag gör så att jag visar upp plagget först och sen frågar vi vad han tycker. Så där, då har jag satt ihop en ny outfit. Och det här är då ett par jeans och sen en tröja. Så tröjan är liksom så här jättemysigt tyg, så här lite stickad typ, så här tjockare material. Är väldigt så här lent och mjukt och nice. Och så har den så här liten snörning där. Jättefint. Ja, jag tycker det är jättefint med sån här tröjor och så. Sen byxorna är ett par skinny jeans. Men jag tyckte att de var, men lite coola för de har lite så här detaljer på, lite slitningar och sånt. Och de är gråa. Vilket är nice, jag gillar gråa jeans. Nej, men jag tyckte det var väldigt, väldigt snygg outfit själv här. Så att nu ska vi se vad Johannes tycker. Du fick värsta rumpan i de där. Ja, fick jag! Ja, värsta alltså. Wow! Nice, de satt okay. Skitbra där fram också. Aha. Och den var också jävligt sexy. Ja, det var det. Nej, men gud vad roligt. Ja. Och betyga. Säg... Ja, men den får också en nya alltså. Hela outfiten. Ja, tillsammans. Mm. Alltså det var en sån sexy outfit. Ja, oh, men gud vad kul, tack så mycket. Kul att vi båda två är nöjda. Så att här har vi nästa outfit. Vi har en svart topp, långärmad, lite så här ribbad typ. Och den har så här inbyggt spets här. Jag tycker det är så fint med, alltså toppar bara som har så här spetsdetaljer, jag älskar det. Så att jättefin. Och byxorna var jag först lite så här, jag vet inte riktigt vad jag tycker. Men jag tror att jag har bestämt mig för att jag tyckte att de här var ascoola och ändå rätt snygga. De är lite långa för mig. Så att jag funderar på om jag ska sy upp dem. För det är ju det. Är det värt att gå och sy upp dem? Är de så pass alltså, snygga att jag kommer fort, alltså att det blir värt det? Och jag tror typ kanske att, alltså, att jag kommer göra det. För att, men jag vet inte, jag tyckte det var nice. Jag har typ inga så här större jeans. Alltså i den här modellen. Och jag har velat ha ett par och testa typ och se vad jag tycker om det. Så att jag tror jag gillar det här. Nu ser vi vad Johannes tycker. Det var nice. Det var typ som den andra outfiten är jättelikt. Ja, precis. De här byxorna var väldigt lik de andra fast en annan modell. Oh. Ja. Alltså de andra byxorna tycker jag var snyggare. För jag vet att det är inne och sånt med så här. Stora. Fast sitta ner. Ja. Men jag tycker inte det. Nej. Men tröjan var skitsnygg. Okej, men du gillar inte byxorna typ alls, eller? Nej, alltså, alltså de var okej. Okay. De var okej, okay. Det var inget såhär, jag skulle inte såhär, alltså, tyckte att de var fula, eller jag hade inte tänkt på dem. Nej, exakt. Men så de andra såhär stack ut, verkligen. Ja, okej, okay. För de var verkligen snygga. De var skitsnygga. Ja, men gud vad roligt. Ja, men nice. Så att det är inte så, vi säger att du inte har sett de här byxorna, de har gått och sett på mig. Mm. Och så typ ska vi, du och jag, vi ska gå på middag eller vad som helst. Jag hade inte tänkt på det.
Och så går jag, kommer jag och möter dig och så har jag de här på mig. Du hade liksom inte bara, oj shit, what the fuck om på sig. Nej, nej, verkligen inte. Men de andra hade jag bara, usch, usch. Okej, okej, ja. Ja, men det är kul att veta ändå. Men ja, nej, men jag ska nog ändå säga upp de här. Så att jag kan, för de är lite långa. Men du ska ha, du tycker det är snyggt. Ja, exakt. Det är därför jag kommer gå och sy upp de här, även om de inte var wow. Alltså att du tyckte de var wow. Så, ja. Men då byter jag om till nästa outfit. Wohi. Då har vi nästa plagg här. Det här är också ett set. Så det är en klänning. Lite så här coolt mönster på, liksom så. Skitsnygg. Grå. Lite så här, jag menar lite grå svart typ. Så det här är en, alltså, klänning som är med linne. Men så har den en, liksom en tröja som hör till, så att man kan ha den när det är kallare liksom. Ja, då ser vi vad Johannes tycker. Den var fett snygg. Den var skitsnygg. Ja. Den var lite speciell. Det är en klänning som har så här. Ja, alltså, nej, jag tycker den var fett. Nice. Den får 8. 8. Ja. Mm, mycket. Tack så mycket. Eller typ en 7a. Ja. En 7a. Okej. Okay. Ja, ja, men det är väldigt bra också. Alltså, oh my god, hörni. Det här är lätt mitt favoritplagg. Alltså, det här är ett set. Och det här är typ det skönaste, och jag kände mig väldigt, väldigt snygg i det här. Så det var väldigt, väldigt roligt. Så det här är absolut en ny favorit i garderoben. Det är då ett mjukisset, jättemjukt och härligt tyg. Och byxorna, de satt, alltså de satt så bra, och det var perfekt längd till mig. Och så har de en sån liten flik, alltså där man kan, ja, vika över liksom så. Eller som ska vara ligga så, ja. Och sen har den en tröja till som är lite så här croppad, men väldigt så här mysig. Och så står det 87 på den. Har lite vitare än det där. Så. Ja. Alltså jättesnyggt sätt. Så Johannes, vad tycker du? Jag tycker det var skitsnyggt. Mm. Det här var, jo men det här var inte det faktiskt. Det visst, ja. Eller hur? Men jag tycker det var mysigt och sexigt. Ja. Så här. Mm. Och så här lite, ja men lite fett också. Ja, den var fet sa du. Fet, ja. Mm, fet. Mm. Mm. Nej, men snygg den här tröjan. Ja, men tack så mycket. Men du är snygg alla. Mm, tack. Nu fick du läppstift på dig. Nice. Så, då har vi nästa outfit här. Och det här är också ett set. Så det är en kjol och en tröja. Och så här stickad, så här ribbat stickat material. Alltså jag kan inte vara som är stickat och inte. Men jag gissar att det här är stickat i ribbat material. Eller va? Väldigt, väldigt mysigt tyg också. Den är så här jättelen. Usch. Mm, visst. Den var skitnice. Mm. Och då kom den med en kjol. Och som sagt, ja, den har lite slitt också. Så att, ja, vad tycker du om det här? Vad får du för betyg? Jag vet, nej, men det här var skitsnyggt. Det var lite, det var lite annorlunda från vad du brukar ha. Jag tycker det var jättesnyggt. Mm. Ja, men det får typ 10 också. Okej. Okay. Den stilen är nice. Ja, mm, kul. Nästa plagg är en jacka. Och jag tänker att den nog passar väldigt bra till det här sättet. Så att jag tar på mig den bara. Det är i typ fake mocka. Ganska så tunn, svart. Går liksom till typ knäna. Jättesnygg. Jag har verkligen letat efter någon så här snygg, tunn, svart kappa. Och så hittade jag den här och bara, ja, men den är perfekt. Och den var verkligen perfekt. Så, vad tycker du om den här kappan? Den var tvärsnygg. Poäng, 1-10. Ja, men du får en nya också. Ja, men super. Thank you. Vi har faktiskt en till jacka, så vi tar den på en gång. Och den här har jag spanat in på Fashionova i, alltså, i ett bra tag, tror jag. Alltså jag har tänkt på den här jättemånga gånger. Det är en jeansjacka, så den här är lite kall kanske nu. Men jag ville så gärna ha den och tänkte att jag kan spara den till nästa, alltså vår och sommar också. Så här har vi den. Så det är liksom, ja, en jeansjacka som sagt, som har lite pärlor, alltså på, lite så här coola detaljer. Jag tycker det är jättesnyggt. Ja, och lite ändå så här oversized, typ så här lite sådär. Mm, skitsnygg. Vad tycker du? Nice, det var snyggt. Mm. Men det är inte min smak. Det är inte min smak, nej. Mm, men den är snygg på dig. Mm, thank you. Sen, vad ska jag ge den ett betyg eller dig i den? Mig i den, kanske? Ja, men då får den en 9 ändå. Okej, ja, det var snällt. Fast med det, utan den så har du 10. Okej, så utan den, jag är en 10 utan den. Men vad får den här då utan mig? Den kan få en 3. Okej, ja. Gud, tänk att jag kan göra ett plagg så mycket snyggare. Next out så har vi den här tröjan. Också supermysig. Den ser typ ut att vara tjockare än vad den är. För den är typ ändå rätt tunn. Men jag tror ändå att, alltså den är fortfarande varm och mysig liksom. Men jag trodde att det skulle vara så här tjockare material. Men det var det inte. Men väldigt så här len och nice.
Det står Malibu på den så. Och något år, 1998 tror jag. Jag ser spegelvänt, men ja. I blått och sen är den grå och har också en sån här, man kan dra upp den så. Eller ha den nere ifall man vill det. Ja, jättemysig i alla fall. Jag gillar såna här tröjor. Så vad tycker du? Nej men det var skitsnygg. Det var så här basic, men det var snygg. Jag vet inte, jag tycker om såna. 7 kanske. 7 va? Ja, men perfekt. Thank you. Då kör vi nästa och jag har en lite liknande tröja nu. Och här har vi då den andra tröjan. Så den är men lite lik, alltså typ nästan samma modell. Men den här är lite större i, den är lite mer oversized typ än vad den andra var. Den har vit text så, det står East Coast. Mm-hmm. Och sen nu, vad står det? Så det är New York, ja. Bla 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 bla. Men ja, och i sen lite mörkare blå. Jättefin. Vad tycker du? East Coast, det är West Side alltså, vad fan. Okej. Okay. Men det var snyggt. Den var faktiskt fet. Jag gillar färgen. Ja. Den är skitsnygg. Så den får typ en nya. En nya, ja. Men tack. Då byter jag om till nästa. Och nu har vi ett set kvar och... Nej, 2 set kvar och en klänning kvar tror jag. Vi har nästa set här. Och det är ett svart set. Med lite så här röda detaljer. Den är långärmad. Så, och så har den en kjol till. Och jag tänkte väl att det här är inte heller någonting kanske man vill använda nu. Utan det här tänkte jag också typ spara till kanske nästa sommar och så. Men jag tyckte att det var väldigt snyggt så att jag ville gärna beställa det innan det tar slut. Och den här kjolen har liksom inbyggda shorts också, vilket är väldigt, väldigt nice. Och den är lite så här bubblig. Jag har aldrig haft något liknande på mig innan. Alltså någon liknande kjol som är... så här, för den är verkligen som en lite så här ballong. Och jag var lite osäker på vad jag skulle tycka om det. Men jag tyckte faktiskt att det såg bra ut. Så ja, vad tycker du? Jag tycker den var skitsnygg. Jag såg innan. Nej men den där får 10 poäng. Den får 10? Men kul! Nice! Här har vi det näst sista plagget. Och det är då en klänning. Och den här tyckte jag var så fin och så snygg. Och den här kommer nog också vara rätt kall att använda nu. Men det funkar väl kanske ändå om man har alltså, tight på sig eller något. Alltså om man verkligen behöver, vill vara liksom finare och... man, ja, alltså ni fattar att man har den fast när man fryser liksom. Man vet att man ska frysa men man vill ha den ändå, så det funkar ju. Ja, men jag tror nog att den här kommer säkert få hänga i garderoben tills i nästa sommar, men så snygg i alla fall. Och det var samma sak här, jag ville verkligen beställa den liksom innan den tog slut för att jag ville så gärna ha den. Så vad tycker du? Uff, det där var sexigt. Den där får en 10. Den var fett nice. En 10? Ja, den var... Hur många tycker... Vad är det för något? Är det leopard eller kamouflage? Jag tror att det är... Alltså jag vet typ inte själv faktiskt om det är kamouflage eller leopard. Jag tror att det är blandat, eller? Är det typ en... Just det. Det är militär leopard. Det finns i Afrika och Kina. Jaha! Okej, nice. Men jag trodde faktiskt att du skulle tycka om den här. Ja. Den är nog ganska svår tror jag att inte tycka om. Ja, jag tror också det. Så då har vi den sista outfiten här och... Gud, vi alltså avslutar nästan på topp, alltså för enligt mig. För att den här, jag älskade det blå sättet väldigt mycket. Men den här var typ, eller nej, just det, både det grå och det blå. Nej, alltså jag vet inte, det här kanske kom på min topp 3 eller 4 eller 5. Okej, glöm vad jag sa. Mysigt och snyggt i alla fall, det är liksom grått, ribbat. Det är byxor, lite så här då vidare byxor, de har fickor. Och tröjan har även en hoodie, en liten hoodie, så. Så, nice. Nej men jag tyckte det här var jättefint. Så vad tycker du? Jag tycker det var skitnice. Alltså såhär mysigt. Mm. Och din rumpa ser bra ut. Ja. Oh. Hela din kropp ser bra ut i den. Det var snyggt. Thank you. Hur många betyg? Den får en 9 också. Ja, oh, men toppen. Kul. Millie tycker nog också. Ja, verkligen. Hon ser så engagerad ut. Då har vi alltså alla plaggen för den här videon. Tack så mycket för att du deltog. Ingen fara. Mm. Alla plaggen finns som vanligt länkade i min beskrivning. Ifall det är så att ni är intresserade av någonting av det jag har visat upp. Tack så mycket till Försnåa också. Det var fett snygga kläder allihopa i alla fall. Så det var inte som förra gången. Nej, det var ju prank sist. Så. Ja. Men ja, så att, tack så jättemycket för att ni har kollat. Hoppas att ni gillade videon. I så fall får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.